Varmt välkomna till Atea Tech Talk. Idag är vi tillsammans med Dell och Hanna Widenberg som är prissäljchef för lösningsarkitekterna på Dell. Välkommen Hanna. Tack så mycket. Det är kul att ha det här. Dell är ju ett företag som har levt i en stor transformation kan jag säga. Och vi har väl sett det från alla sidor i branschen. Och i dagens tema som vi ska prata om, vad är det för någonting? Trender. Trender, ja. Ja. Precis, så vi har ju några stycken trender i IT-branschen som är speciellt tydliga nu då. Och jag vet att du brinner lite extra för data och dataskydd kanske. Så det är väl den första delen av den här tech-talken, liksom, värdet av data. Mm. Hur ser du på information och data i som lagrar data och informations, som man säger, media idag? Ja, alltså data har vi pratat om länge. Data har funnits länge, men situationen förändras ju väldigt snabbt egentligen. Datats värde initieras och skapas ju omedelbart vid det skapande, om man säger så. Man behöver den här intelligent edge för att faktiskt dra nytta av data omedelbart. Ja. Sen förändras ju det här värdet och det är lite olika beroende på var datan skapas och vad man använder den till och vilka typer av applikationer och källor som den faktiskt är kopplat till. Mm. Alltså en stor del av utmaningen med data är att kunna vara effektiv med den. Ja. Och om man tittar på siffror kring i den här multi-cloud-miljön som vi lever i idag, som är verklighet idag, så har vi tittat på var ligger datan. För att kunna vara effektiv med datan behöver man också veta var den finns, var den befinner sig och var vilken data befinner sig helt enkelt. Jajamän. Och vi ser att idag så ligger ungefär 10% utav datan utanför datacenter. Mm. Medan redan 2025 kommer ungefär 75% av datan ligga utanför datacentret. Ja. Och det är ju en helt annan typ av utmaning. Och man måste börja ställa sig frågan, vad behöver vi använda datan till? Mm. Är den flyttbar? Hur gör vi så att vi faktiskt möjliggör att kunna använda den här datan? Vi behöver tänka på integration och vi behöver tänka på just den här flyttbarheten utav datan. Absolut. Och just det här med att den här dataförflyttningen som du är inne på, men också tolkningen av data, vill säga att generationen av data är så stor att det är viktigt att kunna hitta den rätta informationen på rätt ställe, om man säger så. Exakt. En del i vårt arbete och strävan efter att följa våra kunders utveckling och hjälpa dem att vara effektiva. I en del av det så lanserade vi också bland annat ett samarbete med ett bolag som heter Snowflake, ja, som jobbar just med analysering av dataanalys helt enkelt i molnet. Yes. Och då är det ju många som säger sig, ja men vi kan inte flytta vår data till molnet eller till en SaaS-lösning. Och det har vi tagit höjd för, så en viktig del i det här samarbetet och i integrationen är att man faktiskt ska kunna välja huruvida man vill ladda upp och flytta sin data till den här tjänsten för att kunna göra analys på eller faktiskt behålla den on-prem. Ja. Så att man har den möjligheten att välja och att fortfarande kunna vara effektiv och analysera över hela datamängden då. Ja, jag kan tänka mig att det finns liksom juridiska aspekter på det också. Det är inte bara geografiskt just det att data ska vara nära eller att man finns en geografisk placering på det, utan det är också, ja, som är med publik sektor specifikt och kanske i Sverige, liksom, var ligger datat någonstans och hur kan vi hantera det på bästa sätt? Jo, men precis. Det är ju en väldigt viktig punkt om man säger så. Ja. Mm. Trots vår publika sektor och den utmaning som vi har där med att en del data behöver vara on-prem och det behöver vara geografiskt vara på en viss plats eller kombinerat med det som man säger, och så har vi det här med multi-cloud som jag faktiskt skulle vilja gå in lite mer på också. Ja, just det. Alltså, idag är det en verklighet. 2022 har alla tänkt igenom och börjat röra sig mot någon sorts multicloud-strategi. Ja. Och det är helt enkelt för att kunna hänga med. För att kunna vara effektiv med sin data, med sina applikationer och sin workload. Mm. Och se till att man har den på den plats där man behöver den och vid det tillfälle som man behöver den helt enkelt. Jajamän. Och ni har, jag tänker också på det liksom med multicloud. Absolut, vi ser ju kunder som flyttar sig till olika molntjänster. Det behöver inte vara publika moln heller, utan det kan vara suveräna moln eller privata moln. Men just att man använder en eller flera. Då. Ja, exakt. Och ni har ju till och med ett begrepp för det, eller hur, på Dell? Vi har det. Och det är multicloud by default. Ja. Det är just den här utvecklingen kring att alla rör sig mot molnet. Man placerar sina applikationer och sina tjänster och sin data i olika moln.
Det man i många fall inte har förhållit sig till är vilket mån tjänar faktiskt mitt syfte. Ja. Vad är möjligheterna kring att utveckla, kring att faktiskt använda datan och applikationen på det sätt vi vill. Mm. Med de olika molnen helt enkelt. Och det finns ju olika typer av tjänster med de olika molnleverantörerna också. Att kunna dra nytta av det baserat på vad det faktiskt är man vill göra. Det är Precis. En väldigt viktig del. Om man då tänker igenom det här, vilket mål som tjänar en syfte, så behöver man också tänka igenom var placerar vi våra applikationer, var placerar vi vår workload och vår data. Mm. Det behöver ju inte vara på samma ställe. Kostnadsfaktor men också just nyttjandefaktor och vilka möjligheterna, effektivitetsmöjligheterna är i de olika källorna helt enkelt. Mm. Ja, precis. Just på det temat så gjorde ni ju en ganska intressant lansering då, som vi följde med stort intresse från Mattias sida. Mm. Som går under arbetsnamnet Project Alpine. Det stämmer. Kan du berätta om den? Ja, mycket stor del av vår fokus kring vår utveckling ligger på mobilitet och att faktiskt integrationsmöjligheterna är mycket stora, om vi säger så. Mm. Och vi har dels en stor fokus på API, men just det här Project Alpine är att vi har valt att tillgängliggöra all vår storage egentligen. Drive, file, object, eller block, i alla de stora publika molnen. Ja. Det innebär att man som utvecklare, och utvecklarna är ju de som faktiskt möjliggör transformation idag. Mm. Och det är ju att de kan sitta on-prem och utveckla, flytta den här utvecklingen till molnet genom ett par knapptryck. Ja. Så det finns ett sammantaget interface för att faktiskt göra det. Och man gör några enstaka val egentligen för vilken typ av infrastruktur man vill placera det här på. Mm. Och kan då använda samma typ. Inga förändringar, inget mer tänk kring det helt enkelt. Nej, men precis. Nej, och det först ut är då PowerStore som sagt, som är en del också i Project Alpine då, som sagt. Ja. Kunna välja dataplaceringen. Ja. Det är jättespännande. Jag tänkte att vi skulle prata lite grann om säkerhet. Mm. Ransomware och allmän säkerhet i detta geopolitiska läge som vi befinner oss i är ju alltid spännande. Ja. Hur ser ni på Dell på det? Ja, men det är en jättestor fråga. Strategier idag baseras ofta på att hindra intrusion detection och intrusion prevention. Mm. Men som vi ser så måste man, och det är säkert många medvetna om också, att man behöver ta ett helhetstänk och faktiskt tänka på cyber resilience. Ja. En del i cyber resilience är att faktiskt kunna studsa tillbaka. Efter ett eventuellt angrepp så behöver vi också kunna studsa tillbaka och vara säkra på att datan och applikationer som vi använder är säkra i det läget. Jajamän. Med cyber recovery så har vi en del i att vi faktiskt säkrar datan inom backuppen. Mm. Ransomware-attackerna flyttar sig från frontline-applikationer eller de här slutna applikationerna till backup. Att flytta och ta en säker backup på den datan, men att också kunna analysera den datan och se vad som finns i det. Hur har det rört sig? Vad är det som är skillnader i den här backupen jämfört med den tidigare? Mm. För att också kunna detektera och faktiskt hitta de här hoten och ransomware och kunna eliminera dem innan man faktiskt flyttar tillbaka sin data. Jajamän. Mängd. Och cyber recovery är ju intressant på så många olika plan. Den har ju dels funnits med som det första erbjudandet från Apex, som ni också kan prata om vid ett annat tillfälle kanske, men en prenumerationstjänst egentligen för att hantera det här dataskyddet då, som sagt. Exakt. Men ni har en komponent då, som du nämner som en analysmotor som heter CyberSense. Och den är ju väldigt intressant tillsammans med cyber recovery och delen så att säga. Exakt. Och det handlar ju framförallt kring att förstå den här datan, förstå historien av datan. Vad är det som har förändrats? Är det här ett hot, det som befinner sig i datan i dagsläget? Och sen kunna eliminera det utan att det faktiskt tar sig ut i den stora miljön då, helt enkelt. Ja, men jättespännande. Som sagt, det har ju blivit ett antal olika lanseringar nu under Dell Tech World som har varit väldigt spännande. Och det har också varit väldigt kul att ha dig här i studion. Men jag tänker med, vi brukar alltid ge chansen liksom till våra deltagare att få en möjlighet att skicka någonting speciellt till publiken. Vad är det som avslutning som du skulle vilja säga och skicka med så att säga? Ja, men gärna. När ni bygger de här strategierna, multicloud, säkerhet, vi vill gärna vara med er som en partner, en speaking partner, en som ni kan bolla idéer med och faktiskt hjälpa er med den erfarenhet som vi har i hela vår kundbas och faktiskt kunna tala kring det här på ett framtidssäkrat sätt helt enkelt och sätta strategin baserat på det. Underbart. Och med det så tror jag vi tar och tackar för oss idag helt enkelt. Tack Anna för att du kom hit. Tack så hemskt mycket. Och tack också till er i publiken för att ni följer oss på Atea Tech Talk. Vi syns snart igen i en ny sändning. Tack för idag.